Sous vide är en populär metod att tillaga mat med. Med en sous vide-cirkulator från Rubikson lyckas du enkelt med din sous vide. När du ska göra sous vide vakuumförpackar du först det som ska tillagas. Innan du försluter påsen kan du smaksätta råvaran. Ska du göra fisk kan en citronskiva passa bra. När du är nöjd med din kryddning kan du försluta påsen. Sous vide-metoden passar även utmärkt till kött. Och då funkar enkla kryddor som salt och peppar bra. När du är klar med förberedelserna av råvarorna är det dags att använda cirkulatorn. Cirkulatorn använder ett befintligt kärl. Kärlet fylls med vatten som cirkulatorn sedan värmer. Du kan använda en kastrull eller annat lämpligt kärl som tål vattentemperaturen. I botten av cirkulatorn finns en propeller som gör att vattnet cirkulerar. Detta gör att temperaturen är densamma i hela vattenbadet, vilket gör att tillagningen blir väldigt exakt. När du monterat fästet på kärlet skjuts cirkulatorn enkelt in i hållaren. Kontrollera noga att vattennivån är över minimumsträcket innan du startar cirkulatorn. Fyll på mer vatten vid behov. Nu kan du starta maskinen. Du ställer enkelt in vilken temperatur vattnet ska hålla och hur länge cirkulatorn ska vara igång. När du trycker på start så visar displayen den aktuella temperaturen och börjar värma upp vattnet till din förvalda temperatur. När temperaturen är rätt startar nedräkningstimern. Nu kan du lägga i maten så sköter maskinen resten. När tiden är slut stänger maskinen automatiskt av sig och du kan ta upp maten. Med sous vide lyckas du med tillagningen varje gång.